bra jobbat, där är vi där. Yeah.
Det är bra, Riksdagen! Mikael! Bra, Oskar! Bra, Anders! Fortsätt jobb! Jag har tappat, kom igen, kör fint! Hej! Bra! Lâchez pas là, c'est bon Dodo, c'est bien. Hein. Lâchez pas là. Non.
Axel. Ring. Kör Gesson. Passa. Andreas, kom igen. En till. Ja. Bra tackling. Det är bra Riksdagen. Bra defense. Kom igen, tackla nu! Bra! Helt! Hon är en av de få. Boys! Petter! När du springer ut så här, då sabbar du ju en yta för hand. Då måste vi göra en kross för att komma in igen, eller hur? Vi måste hitta ytan! Kom igen Run! Kör Niklas! Bra Niklas! Håll den! Över! Hej, vad gör ni? Upp med er! Backlinjen! Nej, för jag går in. Kör! Spela, så går vi Samuel. Spela! Spela bollen! Håll bollen! Gesson, vi måste spela bollen! Hade vi bara tur? Det är bara några... Ja, det är 50 kvar. Det är bra så. Thank you.
Hampus! Bra killar, kom igen, fortsätt. Jesson, kom! Kom igen, in och ta tacklingar hela tiden bara. Kom igen, det är in med under, du ska liksom ta den i skapan. Och sen om det kommer så här, ta den med bakåt, om det går bakåt så är det lugnt, kom igen. När vi stöter fram den så lägger vi fram den. Jag tror det är Jonsson. Framåt då! Kom igen nu, Jönköping! Jag tror det är Jonsson. Håll igen! Håll igen! Samuel, kom! Kom igen, Joel! Det är kul namn, då. Det är lätt att lära. Nej, men det kan du lära dig. Jag lägger in bollen i klungan. Och sen upp dem och sen går bakom och så plockar ut bollen och sen passar ut det till. Kolla vad Tobbe gör. Men passa ut det nu om ni vinner. Kom igen då hörni, hjälp varandra. Kan man bara rulla in en dag som lägger in? Du måste inte rulla in i mitten. Du ska rulla in den så båda sätter. Du är på rummen.
Tobbe, kom. Jo, det är boys, vi börjar passa bollen mera! Har ni sett bitan som är här ute? Hampus, ska du gå in, då går du in så. Håll bollen! Kör Malte! Niklas, kom! Oh, tu vois? C'est nickel! Descends un peu! Tackling!
Bra tackling! Kör på!